You speak English? What country do you think this is? Men hejsan och välkommen till den svenska kocken live från kistan i jobb. Och idag ska vi lära oss koka chicken med noodles. Och först måste vi alltid komma ihåg att sätta på ugnen. Så vi sätter ugnen på 300 grader Fahrenheit, vilket är 2878 grader Celsius. Och så ska vi titta om vattnet kokar ännu. Det har inte börjat koka ännu alltså, så man ska inte sätta noodles in i vattnet förrän vattnet börjar koka. Det är liksom regel nummer 1. Och nu ska vi titta hur chicken ser ut här i ugnen. Så öppnar vi bara ugnen och vi ska dra den ut därifrån. Ja, men det ser ju jättebra ut. Det ser ju mycket bättre ut än jag skulle nästan våga hoppa heller. Alltså. Och nu har då alltså vattnet börjat koka. Och därför ska vi använda nu de bästa noodles i hela världen. Ronzones Tradizione di Italia. Säkert alltså världens bästa noodles ska jag säga. Så, då tar vi bara noodles ut härifrån från denna box. Och så häller vi dem bara in i det heta kokande vattnet. Och regel nummer 2 med noodles är mycket salt. Ännu mera bara alltså. Mera och mera och mera och mera. Och nu när vi väntar på noodles att boil måste vi göra den traditionella Swedish chicken dance. Då tar vi chicken ut från ugnen på detta vis. Mycket varsamt, för man kan ju bränna sig här också. Då tar vi ut chicken på detta vis. Då har vi vår chicken här då. Och nu behöver vi bara våra noodles, våra italienska noodles. Varsamt, mycket varsamt placerar vi noodles på chicken. På detta vis. Fantastiskt.